Sådär, då har klockan slagit 10 och det är dags att dra igång ännu ett webbinarium i serien Digitalt byggande i verkligheten. Jag som pratar heter Claes Eckerberg. Jag är systematikansvarig för CoClass och Svensk Byggtjänst. Så tillsammans med Trimble har vi den här serien av webbinarier där vi försöker beskriva konkreta exempel på hur digitalt byggande faktiskt börjar bli verklighet nu. Med mig idag har jag Espen Schultze. Espen, är du där? Ja, jag är här. Du är här. Härligt. Innan vi drar igång Espen ska jag bara påminna de som lyssnar att har ni tekniska problem och så prova gärna att skriva i chatten. Men ni är också välkomna att ställa frågor så att i panelen för det här GoToMeeting så hittar ni questions. Och där är ni välkomna att ställa frågor under hela tiden. Jag ska försöka hålla koll på dem. Några hinner vi förhoppningsvis svara under seminariet. Annat tar vi i efterhand och meddelar skriftligt. Nu säger jag att Robert Melander hör inget. Men det verkar som andra hör mig, Robert. Och som sagt, tekniska frågor ställ dem gärna i chatten. Men ämnesfrågor i questions. Den här serien, seminariet kommer alltså spelas in precis som alla tidigare har gjort. Dagens ämne är då ny Europastandard för datamallar för byggobjekt och Espen har varit drivande i det här arbetet. Espen jobbar på ett företag som heter CoBuilder som har engagerat sig djupt i standardisering både på Europanivå, inom SEN, på ISO-nivå och inom Building Smart. Så det finns ingen bättre att fråga än Espen om det här med datamallar. Vad betyder de? Och så vidare. Så Espen, om du vill växla till nästa bild så ska vi se vad vi ska prata om. Vi börjar med den europeiska byggproduktförordningen. Hur man utifrån det kan beskriva egenskaper hos byggobjekt på ett standardiserat sätt och sen om hur data då om byggobjekt kan utbytas mellan olika parter. Och Espen kommer också visa nya tjänster som bygger på de här standarderna. Så, med den korta inledningen Espen, varsågod och guida oss vidare. Tusen tack. Jag heter Espen Schultze, som Claes sa. Jag jobbar i ett sällskap som är från Norge, som heter CoBuilder. Men vi har fokus på det europeiska marknaden till att börja med. Vi har ett globalt fokus när det gäller vår verksamhet, men också det gäller standarder som vi menar är nödvändiga för att få till den samhandlingen som byggnäringen trenger. Jag ska snacka lite om standardiseringsarbete som föregår inom BIM. Och jag ska fokusera på en eller två standarder idag, men jag startar med ett bilde här som visar ett litet knippe av de BIM-standardiserings projekten som föregår idag globalt. Du har mycket som sker på europeisk nivå och du har ting som sker på ISO-nivå, globalt nivå, och så har du också mycket som sker i Building Smart. Jag ska snävra ned och fokusera på standarder runt produkter, produktinformation. Och jag ska snacka om standarder från BIM-sidan som går på tekniska ting, och så ska jag snacka om standarder som ligger bak informationen som ligger till grund för det som ska gälla för produkter och byggobjekt. I Europa så har vi något som heter Construction Products Regulation, och det regelverket, den förordningen, den styrer mycket av de kraven som ligger till byggverk i Europa, då också i Sverige. Ja, den kallas på svenska kallas den byggproduktförordningen. Och vi stämmer Espen att det CE-märkning visar att en produkt uppfyller de här kraven. Det är helt riktigt. Det ligger någon
basiskrav, syv basiskrav i denne forordningen, som dere kan se listet her. Og et hvert produkt som skal brukes i et bygg, vil da gjennom det som kalles harmoniserte standarder ha krav på seg. Og da må tilverkere, produsenter av disse produktene, må da sørge for at produktene er i henhold til de kravene som ligger da fra Construction Products Europe, nei, unnskyld, Construction Products Regulation, via harmoniserte standarder. Og da har du det som Klas nevnte med CE-merking, som er en metodikk for å få deklarert disse basiskravene som ligger gjennom harmoniserte standarder. Så her ser dere relasjonen mellom, vi kaller det bare forkortet til CPR. Da ligger det krav til mange, de fleste av produktområdene, produkter som brukes i byggverk, vil eksistere harmoniserte standarder. Det gjelder ikke. Det er både for bygninger og anleggninger, eller hur? Helt riktig. Så jeg forstørret noen av disse titlene, og da ser vi at i hvert fall nummer fra venstre, da, så ser vi nummer 1 og 3 i hvert fall er veldig relevant for anlegg. Da har du jo dreneringsrør, og du har også asfalt som brukes på vei. Så det ligger, disse kravene ligger da til produkter som brukes både til bygg, men også anlegg. Det er like relevant for begge områdene. Så det var litt om kravene til produkter og byggobjekter. Så skal jeg skifte fokus litt over på standardisering av informasjonsflyt eller fløde. Der er det også mye som skjer nå. Fordi vi nå digitaliserer i byggenæringen, så må vi også standardisere. Det er helt nødvendig for å få datamaskiner til å snakke sammen. Så jeg tar litt bakgrunn for hvorfor vi trenger å standardisere. Så her er et veldig lite knippe av eksisterende, du kan kalle det klassifikasjonssystemer, du kan kalle det informasjonsbærere. Dette er ulike aktører som har hos seg ulike måter å definere ting på. Så et vindu, et fønster, kan defineres med navn og egenskaper i IFC, for eksempel, på en måte. Og så vil det være kanskje på en annen måte i et annet klassifikasjonssystem, som CoClass eller Tekla under Trimble, for eksempel. Så jeg bare prøver her å illustrere utfordringen da, på et prosjekt for han oppe i høyre hjørne, som skal prøve å forstå den informasjonen som han skal bruke. Og utifra hvilken informasjonsgiver på venstresiden han bruker, så vil det veldig ofte være ulike navn for, i dette tilfellet, en og samme egenskap. Så han vet jo egentlig ikke om disse mener det samme, eller om de mener forskjellige ting. Så her er det en egenskap med forskjellige navn, og sånn kan vi ikke ha det. Så det vi må ta utgangspunkt i, da er vi litt tilbake til Construction Product Regulation og harmoniserte standarder. I Europa så er det en standard, harmonisert standard for vinduer. Og da er det beskrevet i denne standarden, hva er navnet på denne egenskapen? Thermal transmittance. Det er navnet, det er semantikken man skal bruke for denne egenskapen. Så har vi en utfordring i Europa at det er 5 ulike måter å teste opp mot denne egenskapen på. Og da, når maskiner skal kommunisere, og vi skal bli enige om ytelseskrav til produkter, da må vi være spesifikke. Da kan vi ikke bare snakke om thermal transmittance, men da må vi være enige om hvilken testmetode er det du som tilverkere, du som produsent, kan gi meg, og hvilket krav setter jeg til deg. Så da må man bli enig på dette nivået.
Det er helt essensielt. Så for å få dette til, så gjennom CEN-TC 442, det er BIM-standardiseringskomiteen i Europa, så er det utarbeidet to standarder som tar for seg dette temaet med datamaler for byggobjekter. Den ene er en ISO 23387, den gir en datastruktur. Det er det eneste den gjør, men denne muliggjør all informasjon og bruker samme datastruktur. Og da vil de som etterspør informasjon og de som gir informasjon, deres datamaskiner og software kan da bruke det samme datastrukturen, og da har vi en mye bedre måte å kommunisere på. Så dette er en av de elementene som nå har kommet for å få dette på plass. Den andre, det er en ISO 23386. Den gir to ting, eller to områder. Det ene er en måte å definere egenskaper på, med det som kalles attributter. Det er en del tilleggsinformasjon til denne thermal transmittance. Dette er mye sånn data-ting. Her vil man gjerne ha på plass en maskinlesbar GUID, og så er det masse tilleggsinformasjon som units, datatype, physical quantity og slike ting, som gjør at man får en presis definisjon av en egenskap. Den andre delen av denne standarden, den beskriver en prosess som involverer domeneeksperter. Fordi vi ønsker at den informasjonen som skal brukes av alle aktørene i byggenæringen, den skal være laget av de som er eksperter innen de ulike områdene. Og da er prosessen å bruke ekspertisen som disse personene har, og denne prosessen som denne standarden gir. Og så er det allerede mye som ligger i, som jeg beskrev, i standarder, i forordninger, i direktiver og så videre. Der ligger det mye krav allerede, og dette må digitaliseres. Og da vil denne prosessen gjøre at den informasjonen som ligger i disse kildedokumentene, da kan vi lage digital informasjon, egenskaper på bakgrunn av dette. Ska de här expertgrupperna finnas på Europanivå alltså och styra över hela Europa, är det tanken? Ideellt sett så vill alla de egenskaperna som är definierat i europeiska standarder skulle lagas av på europeisk nivå. Och då är det ju en process startet under Construction Products Europe idag, hvor man har igangsatt arbeid under disse Product Technical Committees, de som lager disse produktstandardene. Så de begynner nå å bli engasjert og har begynt dette digitaliseringsarbeidet. Men så er det særkrav i ulike land som da nasjonale eksperter må ta seg av. Og da følger de samme prosess altså? Ja. Ja, okej. Okay. Så Svensk Byggtjänst och SIS till exempel skulle kunna samarbeta kring att ta fram egenskaper som gäller för svensk marknad och ha samma metod för det och få in det i samma typ av mall och så vidare. Helt riktigt. Som ja. Det gör i Danmark, som det gör i Norge. Så jag tänker, nu är det olika land är inte lika modna då för detta nu, så där är det viktigt att man för exempel på nordisk nivå kan gå foran og få til et samarbeid mellom de nordiske landene. Det er viktig, for man ønsker å oppnå det samme. Ja, og ja, her ligger Norge et steg før Sverige, det er tydelig. Jeg vil bare påminne, kom ihåg at stille frågor i questions-rutan om ni har noen spørsmål, forstås da. Ja, varsågod, fortsett Espen. Når man da setter disse to standardene inn i et litt større perspektiv, så har jeg prøvd å illustrere dette ved denne. Og da har man den grå, litt kjedelige databasen i midten her. Det kommer nå et grep som heter Data Dictionary.
Och det är ett begrepp som beskriver en database. Det är en database som håller den informationen som alla i byggnäringen kan bruka. Så det som ligger i denna databasen, i den data dictionary, vill göras tillgänglig så att alla kan bruka det. Och där alla så är det överst till höger så har jag att illustrera en byggeprocess baserad på ISO 650 som är en ny fundamental standard för informationshantering på projekter. Och då i denna byggeprocessen så är det nödvändigt med en standardiserad måte att ge information på. Jag har fått en fråga som berör det. Vem ska äga och förvalta mallarna? Jag kan ta exempel i Norge då. Där har vi jobbat nu i 2 år med detta här. Det som man kanske ser här är att det är inte bara att laga en mall och så är den färdig och så lar du den vara. För det vill alltid vara behov för uppdatering. Så då är det nödvändigt att sätta upp en organisation då, som styr detta arbete på vägne av ett eller annat nivå, om det är det må nog ner på föreningsnivå. Du har ju, jag vet att Svensk Tre för exempel, de är långt framme på detta här. Och då kan för exempel en administration bli satt upp under Svensk Tres organisation för att sörja för att detta arbete inte bara blir gjort men också blir vedlikehållet. Vi har faktiskt fått en fråga från Christer Gren som jobbar för Svensk Trä. Han undrar, finns det någon som koordinerar de olika ländernas initiativ? Det är viktigt att inte länder drar iväg åt olika håll. Ja, nej, ja det är sant. Det är väldigt gott poäng. Ja, här är det olika måter att göra detta på. För hans domäne så har det ju en europeisk förening för träprodukter i Europa, och där vet att det är flera land inom träprodukter som önskar att göra detta samman. Så då kan man lyfta det upp på ett europeisk föreningsnivå. Man har Construction Products Europe som jobbar med detta smart CE-märkningsprojektet. De prövar att koordinera detta på europeisk nivå via dessa produkt technical committees. Och så är det initiativ i Norge som inviterar både Sverige och Danmark till samarbete. Och så är det andra aktörer som också ser att det är behov för att få detta samarbete på plats. Som Kobilder för exempel, sällskapet som jag jobbar i, vi är en av de aktiva parterna i den processen. Ja, och vi har också, kan jag nämna då, ett projekt eller flera projekt inom vårt forskningsutvecklingsprogram Smart Built Environment som handlar om det här, det som är mest centralt kanske är det som kallas för Digital Supply Chain, den digitala informationskedjan. Och där är ett av målen att ta fram ett förslag på hur vi i Sverige kan samordna de här ansträngningarna. Sen måste varje expertgrupp sköta sitt så att säga, men att vi gör det på ett likartat sätt och att vi också samarbetar med Norge och andra länder som på vissa områden ligger före oss då. Ja, tack för det. Varsågod och gå vidare, Espen. Du ska visa lite exempel på hur ni bygger tjänster kring det här. Ja, det är många som spör hur ser en produktdatamall ut? Vi har inte sett det. Så, och det är viktigt att visa att det finns implementeringar av det. Detta är ju ett ganska nytt koncept för byggnäringen. Men det är viktigt att visa att det faktiskt är något handfast. Så jag tänkte bara att visa väldigt kort vad vi gör runt detta här. Ja, väldigt kort om oss. Vi jobbar internationellt. Vi är starkt engagerade i standardiseringsarbeten på europeisk nivå, internationellt nivå, i Building Smart, varit med i många år. Vi är också en medlem av Construction Products Europe som en del av den digitaliseringsstrategin deras och har andra engagemanger med GSE och så vidare. Så
Vi har väldigt troa på standardisering och genom det fokuset så får vi också medhåll bland ganska stora sällskap runt omkring. Vi fokuserar på data och det är det som är framtiden, det är det som är värdien för aktörerna i byggnäringen. Det är mycket fokus på geometri och 3D, men det är i datan som man måste få det på plats för att få ting till att fungera. Så vi har en portfölj med olika lösningar, så jag vill bara raskt gå in och visa en implementering av dessa två standarderna. Då har vi en lösning som heter Define. Det är ett sted där man kan lage dessa egenskaperna. Du kan lage dessa produktdatamalene. Så här är bara ett utsnitt av ett vindu som är en datamal för ett vindu med en del egenskaper. Så då bara genom detta exempel så brukar jag igen thermal transmittance och då är det väl en av de här nede som är med vidare. Så, men här är denna egenskapen laget i henhold till den processen som är beskrivet i de standarderna som jag har snackat om. Och då kan för exempel en producent kan då lage en det som kallas en product data sheet. Då tar du en datamal med hvor du da legger en verdi på denne datamalen. Og da kan man finne igjen, her er det en product data sheet for et vindu av, dette er Norddan, en norsk vindusprodusent. Jeg tror også de opererer litt i Sverige. Så da har de lagt inn en verdi for denne egenskapen her nede, thermal transmittance, og da har du også testmetodereferansen her, og så har du verdien her. Så då kan man preparera från en tillverkers sida för att leverera data om sina produkter. Och bara för att visa lite från andra sidan, de som då efterfrågar information, så kan man då för exempel i en BIM-modell, man liker att se detta här i man liker att se 3D-modeller. Och det är många som är upptatt av hur den ser den informationen ut in mot en 3D-modell, så jag tänkte bara skulle visa raskt det också. Så detta är en BIM viewer, BIM modell viewer som är knyttet upp mot projektinformation hos oss i ett system som heter Collaborate. Och här samlas det in varor, alltså produkter som är brukt på detta projektet. Så här är en lista över produkter som är brukt och så är det knyttet mot denna BIM-modellen för att ha en översikt över vilka produkter som är brukt här då. Så hvis jag klickar på detta vindu så vill jag då få upp inte bara objektinformation men också produktinformation om det vindu som är då faktiskt levererat. Och då är vi tillbaka till det är det samma vindu här. Och så kan vi gå ner på egenskaperna och då vill du få den samma informationen in i modell. Poängen här är att då brukar efterfrågar, alltså det kan vara entreprenör, det kan vara underentreprenör, det kan vara design, en arkitekt. Men man brukar då det samma egenskapen som den Norddan har liggande i sina systemer. Och då kan man börja få informationsflöd på en god måte. Då brukar man de samma definitionerna. Då är det mänskligläsbart och så är det också maskinläsbar information. Skulle man kunna använda också ett generiskt fönster, alltså inte kopplat till en tillverkare där man så att säga ställer krav på thermal transmittance till exempel? Det är ett väldigt, väldigt gott poäng. Då vill ju den samma egenskapen, den är ju generisk, den är ju inte producentspecifik, så denna egenskapen ska ju då ideellt också brukas av alla andra fönstertillverkare, slik att man kan från efterspörsidan göra spörringar på en egenskap och så kan man då välja utifrån de ytelserna, de prestationer då som de olika producenterna har. Ja, precis. Så det var det jag hade tänkt visa idag.
Ja, det är spännande att se att det börjar byggas verktyg nu som faktiskt använder de här standarderna och egenskaperna. Jag har fått några till frågor om det. De här egenskaper och värden som inte kommer från harmoniserade standarder, hur hanterar man dem? Är det samma process? Samme prosess. Helt samme prosess. Så det er viktig å benytte samme prosessen fordi software skal forstå alle typer egenskaper. Og da bør man bygge dette rundt samme metodikk da. Ja, och då är det upp till den som skapar egenskaper och så vidare att se till att man sköter det korrekt helt enkelt och samordnar med andra experter och så vidare. För annars är ju risken att varje företag börjar hitta på egna mallar som ytligt sett ser ut som att de följer samma principer men som kanske inte är lika kvalitetssäkrade då förstås. Ni bygger upp er egen metodik för det här, men vi har också något som heter Data Dictionary. Building Smart Data Dictionary. Jag har fått en fråga om det, dels vem som äger den och sen kan man tänka sig att alla egenskaper lagras också i Data Dictionary och kan finnas åtkomliga på det sättet. Ja, det er jo det som er poenget med en data dictionary. Det vil nok komme flere data dictionaries. Building Smart sin data dictionary, den har jo vært på markedet i mange år. Og så er det andre dictionaries. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si, men ideelt sett så hadde det jo vært bra om alle i hele verden hadde brukt Building Smart Data Dictionary, men det viser seg at det er ikke mulig da, for det er mange grunner til at man ikke alle går inn der. Building Smart er jo en, altså dette er en implementering, deres implementering av det, og Building Smart har en businessmodell rundt det, og så vil det være andre som kommer frem med andre løsninger da, som tilfredsstiller deres behov. Det kan være myndigheter i land som ønsker å sette opp en løsning for dette landet da. Da er det ikke sikkert at en ekstern dictionary vil møte de behovene, men det som er viktig her er at disse standardene tilrettelegger for at det skal kunne gå an å forstå at man kan knytte disse dictionariene sammen og kommunisere på tvers av dictionaries. Så det er en viktig del av dette her. Ja, BSDD är på väg att bli det man kallar för länkade data. Så att det ska finnas, man ska kunna just länka mellan olika källor och jämföra saker med varandra. En fråga om IFC. Ser du en framtid där IFC så att säga, anpassar sig till de här standarderna så att de egenskaper som IFC nu har så att säga, blir standardiserade så att säga, på riktigt? Absolutt. Utfordringen i dag er at IFC har sine egenskaper. Og det er vel og bra for sitt bruk, men det mangler mye, og det er alle klar over. Og egenskapene som ligger der, de er ment for et generisk nivå. Så du vil ikke komme ned på det særsvenske kravet til et produkt. Så det må da gjøres lokalt da, per prosjekt. Men nå skjer det mye på standardiseringssiden rundt det å knytte IFC sammen med de standardene som jeg nå har gått gjennom. Så det kommer nå i løpet av neste år, så kommer det nå to nye standarder som vil underbygge dette. Ja, och IFC har ju alltid möjligheten, som jag förstår det, att man kan komplettera med egna egenskaper, egen klassifikation och så vidare. Att IFC är tekniken för att flytta informationen, men man kan själv välja hur mycket man vill stoppa in, så att säga. Helt riktig. Så IFC är ett utväxlingsformat och då IFC vill bara styrka disse data dictionary-standarderna och omvänt. Ja. Så, bra tajmat Espen. Klockan är 10:29, så att vi måste börja runda av. Jag hoppas att ni som lyssnar har fått lite mer grepp om det här. Jag har åtminstone lärt mig mycket igen om hur vi kan jobba lite smartare med våra digitala modeller över den byggda verkligheten och lite grann om hur CoBuilder har börjat bygga upp tjänster kring det här. Som sagt, den här finns kvar inspelad. Jag har fått en fråga om man får ta del av själva presentationen. Det får vi diskutera efter det här mötet.
Men som sagt, den finns tillgänglig inspelad och så välkommen att gå dit på till Smart byggande webbplatsen och lyssna på det här igen och lyssna på andra seminarier som vi hade tidigare. Tack så mycket för uppmärksamhet och tack så mycket Espen. Ha det bra. Ja, på gensyn.